Jag kan vara rädd att det ska ta mina uppgifter om jag handlar på sidor som känns sketchy. Jag är rädd att mina kontouppgifter ska sparas och användas av bedragare. Eller att något ska gå fel med mitt köp och att varan inte kommer fram. Ibland går det så snabbt när jag handlar på nätet så att jag blir osäker på vad som egentligen har hänt.